They're waiting for you, Gordon. In the test chamber. Tjena, tjena i Mandelskogen och välkommen tillbaka till Half-Life. Ja, det har varit ett tag sedan jag spelade in. Aj, på grund av lite grejer som jag var tvungen att göra. Men nu är jag tillbaka. Så hallå där. Ah, fan vad många de är. Jag hoppas att ljudet är bra. Jag använder en annan mikrofon än vad jag brukar. Jag använder, aj, en lite mer exklusiv mikrofon. Så att säga. Så det borde bli lite bättre ljudkvalitet. Helt enkelt. Så, vad gör vi här? Vi ska sätta på lite oxy. Inte oxykotin och sånt, en drog. Ja, nu satte jag på drogen. Och softjubel också. Nej, men vad trevligt. Riktigt jävla trevligt. Ja. Dyrt. Fuel room. Ja, här är ju gott. Så nu är jag på väg tillbaka. Jag har dock inte så mycket i hälsa. Så jag tvivlar på att det här kommer gå väldigt bra. Men man kan ju alltid försöka. Åh nej, jag ska in i det här rummet nu. Åh nej, slösar jag min sista granat? Nej, det gjorde jag inte. Åh, fyra. Nej. Åh, satan. Jag borde skaffa mer hälsa. Men var? Va? Hur fan kunde jag dö där? Vad är detta för satans trick? Jag diggar inte din stil, man. Okej. Kasta bort den dit. Vart ska jag till början med? Jag ska ner här för mig. Jag ska dit. Okej. Okej. Ruscha! Det är svårt att göra detta med 60 HP. 60 HP. Riktigt jävla 60 HP alltså. Har du sett en sån 60 HP förut? Okej. F5. Nej, men bra att jag trycker F5. Va? Nej. Jag quicksaver ju. Jaha. Okej, då vet vi det. Quicksave är helt meningslöst för det funkar inte. Jag måste nog binda quicksave. Quicksave F6. Aha, det brukar alltid vara F5 ju. This is my, jag är sneaky song. Det här är min sneaky song. Ja, nu jävlar. Får jag sätta mig rätt här i stolen? Så jag kan smyga riktigt. F6. Och snabel. Sådär. Helvete vad det låter. Jag måste sänka lite. Sådär. Åh nej. Nej!
You shall not pass! Jävla balrog. Wannabes. Ah! Nej! Om det här vattnet är elektriskt så kommer jag slå någon. Yes. Och just det, det är elektriskt på tillbaka vägen. Nej! Du skall icke. Oh, ja. Jag har saknat dig så. Sådär. Mm. Va? Extreme cola är gott. Jag vet. Dina trick is. Tänker inte låta mig luras. F6. För jag gillar bättre. Jag tycker mycket bättre om stegar än om hissar. Det har jag ju sagt till dig förut. Man kan aldrig lita på hissar. Ah! You have one of the new HEV suits. Ja. That should be very useful. Väldigt. I hope no one expects me to start up the generator. Nej då, det kan jag göra åt dig. Det är inte en jävla fegis. Kan man ta sig upp på den här? Nej, det kan man ju inte. Oj, det kunde man visst. Fan vad nice. Sådär, ja. Bra. Ja. Nej men tjena. Vad fan gör du här? Han är en doktor. Tack så mycket. Nej, nej, det är lugnt. Du är helt sjuk i huvudet. Är det två knappar? Ja, det är. Oi! F6. Oi! Sådär, ja. Och så hoppar vi upp här. Så där ja, och så mer hälsa. Nej, jag vet. De lyssnar sällan på oss. De jävla cheferna. Nu klättrar vi upp. Om du är nyfiken vad som händer med hissen så kommer den ramla ner i den där dödsgröna sörjan där. Men jag orkar inte dö typ 60 gånger. ja. Nej. Okej. Okay. Så där. Det gjorde jätteont. Oj. Nej, jag orkar inte med de här jävla hacksnubbarna igen. Åh. Oh. F6. Nej. Ja, men du. Oj, sådär ja. Nej! Nej! Fy! Dålig grej. Bankar någon annanstans. Duktigt. Oj, nej! Inte där! Ah! Ja. Satan. Ah! Varför går det så dåligt? Kom igen nu. Sådär ja. Sådär ja, F6. Du! Du ska fan inte kaxa sådär. Ja, mycket bättre. Nej, inte där. Du får gärna banka någon annanstans. Typ. Det är jättelugnt om du bankar någon annanstans. Ja, det är bra. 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 Sluta.
Vad är ni ens för något? Typ rymdpenisar med näbbar. Fan är detta? Oi. Om de är blinda så fattar jag inte hur de kan vakta stegarna. De borde inte veta vad de är då. Man kan ju inte ha varit här så länge så att de har lärt sig vad stegen är genom att det går folk där. Eller liksom, vad fan. Hur tar man sin... Okej, F6. Nähä. Nej! Aj! Aj, jag hoppar. Aj. Sådär. Den här gången borde det gå bättre. Sådär. Nej, men tjena. Nej, tror jag inte. Aj! Fan vad dum i huvudet jag är. Hasta la vista. Vad fan betyder det? Någonting med utsikten i alla fall. Bebis. Utsikten någonting, bebis. Aj. Jag får ni för att ni har varit så jävla hemska mot mig hela tiden. Tjena. Jag önskar mig ammunition i julklapp. Och möjligtvis kanske lite hälsa också. Du. Nej! Ja. Aha. Men tjena. Okej. Note to self. Var jävligt försiktig när du går på stegar. Don't run with ladders, kids. Woo! F6. Ja. Nej! Varför är detta så svårt? Jag förstår inte. Jag har precis dödat 3 jättestora rymdpenisar, men jag kan inte ta mig ner för en steg. Fan är detta? F6. Ja. Nej. Plosch. Oj, oj, oj. Nej, men tjena. Åh nej. Det fanns folk här nere. Förlåt. Det var inte meningen att döda dig. Okej. Jag antar att jag måste bajsa. Nej, här fanns en väg. F6. Nej! Jag hatar den här biten. Finns hälsa i alla fall. Det är alltid trevligt. Och direkt energi är också bra. Jaha. Hazardous environment. Suit. Ja. Nej, men. Okej.
Jag har ju i alla fall min revolver. Nej! Okej. Jag trodde jag var tvungen att åka på en av de där tunnorna. Det orkar jag verkligen inte. För då hände det där, nämligen. Det ser inte alls mysigt ut. Nej, men vad händer nu? Oj då. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde, men det var säkert något ascoolt. Okej, F6. Oj! Var kommer ljusen ifrån egentligen? Finns ju inga lampor där inne. Ah! Ah! Oj. Ja. Ja, hur fan ska jag överleva detta? Du ska fan inte ta mig din huvudlus. Ja, det var meningen att man skulle landa på bordet, men säg det då. Ja. Så. Hey! Fan vad cool. Såna är värsta nice. Fan många såna det var. Vandalisering. Det ultimata sättet att bli rik. Ja. Jag fattar inte, det är en massa sådana här militär supplies här nere. Jag menar, har militären redan typ hunnit frakta massa typ lådor typ 400 meter ner under marken på typ en kvart? Känns inte så sannolikt. Wow, nej! Är du seriös? Oh my god. En gargantua. Nej. Vi ska fan inte komma här och tro att du är något. Helvete. Okej. Jävlar. Det där var intensivt. Men fan vad mycket löst det är här. God. Fan överallt. Nej, nej. Okej. Men haha. Där fick ni för att ni är så dumma i huvudet. Oj. Nej, men vad är det här nu då? Hazardous waste. Jag ser rätt radioaktivt ut om jag ska vara ärlig. Nej, men tjena! Nej! Ah! Ja, hallå? Fyra skott. Men alltså vad fan? Hur dålig är du på att kasta, Gordon? Din satans kastare.